Mitt namn då är Jakob Sinclair. Jag är förbundsordförande för Ung Pirat. Jag ställer upp i valet i Lunds kommun, Region Skåne och i riksdagen. I Lunds så har vi definitivt bostadsfrågan. Vi har en stor bostadsbrist här. Styrande koalitionen som kallas Lunda Kvintetten, de har varit väldigt emot till exempel bygga ut inne i stadskärnan etc. utan de vill bevara Lund som det är just nu. Det är många nya byggnadsprojekt etc. upprustning av befintliga byggnader och sånt som helt stoppas av kommunen. De vill inte bygga ut något mer i stadskärnan eller det befintliga, men de vill ju inte heller bygga ut på åkermarken. Vilket innebär att områdena där man faktiskt kan bygga utåt blir väldigt smala. Vi vill faktiskt utveckla stadskärnan. Vi vill att faktiskt fler bostäder och byggs här och att vi bygger mer på höjden. Ett jättebra exempel är ju studentbostäder. För i Lund så hanteras det av AF Bostäder som är Akademiska föreningen som ska styras av studenter. Och problemet har varit lite att de har varit lite i blåsväder för att AF Bostäder kanske, det är många studenter som inte alls håller med om deras planer och hur de har gjort olika saker. De har varit i strid med Hyresgästföreningen om hyreshöjningar etc. som studenter inte har tyckt om. Och det här är ju ett jättebra exempel med att det finns en stiftelse, en enhet som är villig att bygga bostäder för studenter som ska styras av studenter. Men på grund av att deltagandet har varit bristande i det här så känner studenter fortfarande att nej, det här, de bygger inte för oss. Vad jag har hört så har det varit en blandning av saker. Dels att lite hajärtande av AF Bostäder själva, att de hellre vill se tjänstemännen, studenter sitta i styrelsen etc. Jag tror också att det har mycket med organisationsstrukturen med Akademiska föreningen och hur folk blir valda till AF Bostäders styrelse etc. Jag tycker ju att deltagandet i samhället i stort är extremt viktigt och en viktig pusselbit av det är ju civilsamhället. Där tycker jag att Lunds kommun hade kunnat göra mycket mer för att faktiskt stötta föreningar, lokalföreningar men också alltså, civilsamhället i stort. Då är det inte bara alltså, ge mer bidrag eller alltså, så här, i ren pengarform utan jag tycker att det finns en väldigt brist på möteslokaler etc. här i Lund. En sak vi gör väldigt mycket här i Sverige är att vi gömmer oss bakom offentlighetsprincipen med att vi har offentlighetsprincipen, det här är offentliga handlingar, vi har jättebra insyn etc. Problemet är ju att de flesta vet nog inte hur illa det är när man faktiskt försöker begära ut handlingar. Och Journalistförbundet gick väldigt mycket in på det att för journalister som det är enklare för än privatpersoner för de har generellt bättre koll på lagar, regler etc. hur man ska framföra sig etc. Även för dem så är det jättesvårt ibland att få ut handlingar av framförallt kommuner, regioner etc. Och det finns väldigt många exempel på, ja men så här, det finns en chef inne i en kommun som sitter och jag raderar alla mina mejl så fort jag har skickat dem för att då kan de ju inte begära ut det. I många fall så är det ju direkt kriminellt att göra sånt här, men det är ju i princip ingen som vill bli fälld för det. Och det här är ju ett jättestort problem vi har i Sverige med offentlighetsprincipen är ju att den fungerar ju väldigt dåligt. Här så krävs det ju politiker som dels kräver ut ansvar av tjänstemännen för vi har inte tjänstemannaansvar på samma sätt längre i Sverige. Det krävs invalda politiker som man säger kan införa regler om det här. Men också att man bygger upp en kultur kring det här med att ja men, vad heter det? Ifall du jobbar till exempel inom kommunen då ska du vara medveten om att ifall någon begär ut handlingar av dig så dels har du rätt att lämna ut handlingar men dels också att du faktiskt ska göra det. Det är inget annat parti som riktigt driver det här. Och det är där jag ser Piratpartiet som väldigt unikt. Även ifall nog många skulle hålla med oss när man tar upp det här så är det vi som alltså driver just det här med att ja, men vi måste bygga en ny kultur. Offentlighetsprincipen som den ser ut idag håller inte. Mycket av det här när man kallas ju för öppen data, att man publicerar informationen offentligt, till exempel genom olika API-er som annan mjukvara kan anropa för att hämta den här informationen. Och jag skulle gärna vilja se många fler sådana system här i Sverige. När det gäller så här internationellt i mätningar etc. så är Sverige väldigt medelmåttigt när det gäller just öppen data. Då kommer vi tillbaka till lite det här med att man har gömt sig lite bakom offentlighetsprincipen. Men en stor fördel med den här öppen data är ju att du behöver inte gå igenom en person för att begära ut det här utan du kan automatiskt hämta den här informationen. Så länge man säger, folk sköter sina jobb och matar in den här informationen på rätt ställen så kommer den ju finnas tillgängligt automatiskt för alla. Och det här är också en till sak just med digitaliseringen är ju att
Det är inte riktigt så många andra som tänker på det här, men för oss är det ju en extremt viktig fråga med hur data, information hanteras etc. Det här med transparens och insyn är inte någonting som bara gäller invalda politiker, utan jag tycker ju att det ska gälla fler saker också. Allt från organisationer till myndigheter till företag, alltså insynen är ju extremt viktig. Jag läste en väldigt intressant intervju för ett tag sedan när det just handlade om korruption här i Sverige, och att vi har den här bilden av att ja, men korruption, det är när man mutar någon. Att ja, men så här, jag ger en pengamuta till dig. Men det finns så många andra former av korruption som egentligen inte alls är olagliga. Men det är ju fortfarande olika former av korruption. Korruptionen i slutändan handlar ju om att folk gör saker för att få en personlig vinning av det. Men det behöver ju inte vara en direkt muta, utan det kan ju vara på längre sikt också. Jag ser extremt positivt på det. Public code, eller public money, public code. Det finns en kampanj som gick ut på att ha öppen källkod på många sätt. Dels så låser du inte ner dig till en utvecklare, en leverantör. Det kan komma in andra folk som fortsätter det här projektet etc. Men en stor positiv sak med öppen källkod som jag ser är ju samarbetet mellan kommuner och regioner. Och det är ju någonting som jag tycker har fungerat väldigt dåligt, framförallt på regionnivå. Där alla regioner är helt mana om att ja, men vi ska upphandla ett eget IT-system från grunden. Så att vi ska anpassa det precis efter oss. Problemet blir bara att helt plötsligt så har alla regioner egna system som fungerar alla på lite olika sätt. Och de har problem med att kommunicera med varandra. Vilket gör att i många fall så att när du till exempel flyttar över landet så kan du få problem med olika saker på grund av att det som fanns i den här journalen eller information om den här behandlingen du fick finns inte tillgänglig hos oss. Jag tror också det hade varit mycket mer kostnadseffektivt att regionerna samarbetar om system. Ett som stort öppet system, och sen anpassar man det lite själva till regionen då, men att man fortfarande har som samma grund. För då slipper man det här med att man hela tiden bygger ett nytt system från grunden som sen kanske ändå inte fungerar så bra. Ett jättebra exempel också är ju, eller en bra jämförelse är ju att ifall en kommun köpte in en byggnad av ett byggföretag, att okej, vi vill ha den här byggnaden, den ska byggas här. Och sen inser man efter kanske 10-20 år, ja men så här, vi vill utöka den här byggnaden. Och så, nej, du måste gå till samma byggföretag. Du kan inte upphandla av något annat byggföretag att ändra den här byggnaden. Och det är ju lite så man gör med kod och IT-system idag. Att man köper in IT-system. Sen finns det som ingen möjlighet att ändra de här IT-systemen ifall du inte går tillbaka till leverantören som byggde eller handhåller det här systemet. Kommuner är ofta de som har olika sorters program när det gäller stödboenden etc. till folk som lider av missbruk. För att få en bostad av kommunen ifall du har missbruksproblem är att du måste vara helt fri från droger. Vilket lite säger emot sig själv, för det är som att du har ett missbruksproblem men du måste bli av med missbruket för att du ska få hjälp med en bostad. Så att här så vill vi köra på en housing first policy. Och sen ifall man hoppar upp en nivå på regionnivån så är det ju sjukvården, och där så finns det ju bland annat det här med sprututbyte. Du kan lämna in sprutor som du har tagit och i utbyte så får du rena sprutor då. Det här är ju någonting vi tycker är jättepositivt, för att det här är ju någonting som minskar att sjukdomar sprids bland missbrukare eller drogbrukare. Även ifall det inte hjälper just med missbruket i stunden så är det ju någonting som hjälper på längre håll, det är ju, håller upp hälsan hos folk. Det finns sprututbytesprogram i Skåne. Dock så vill vi expandera dem. Men också att det finns inte anonymt sprututbyte. Och det här är för att sjukvården då ska göra uppföljning. Problemet med det här är ju att många som lider av missbruk är ju väldigt rädda för att polisen ska få reda på det här och att polisen börjar gå efter dem. Vi tycker ju att folk ska inte behöva känna sig rädda för att gå till ett sprututbyte. Och sen på nationell nivå då, där handlar det ju om en avkriminalisering. Vi vill inte att missbrukare ska straffas, utan vi vill ju att de ska få vård och börja må bättre. Vi vill även titta på att legalisera cannabis bland annat. De kriminella gängen tjänar ju otroligt mycket pengar på att sälja olagliga droger då. Och ifall det enda stället att få tag på drogerna är den svarta marknaden,
ja men då kommer ju folk köpa därifrån. Alltså bara ta upp det här med avkriminalisering har ju varit extremt kontroversiellt. Jag tror ju Vänsterpartiet har ju haft ganska länge i sitt partiprogram till exempel att de vill avkriminalisera. Men de har ju aldrig vågat driva den här frågan. Så även ifall det har varit i partiprogrammet så har de ju aldrig, alltså de har ju aldrig pushat för den här frågan. De ser väl att de kommer nog inte vinna så mycket på det. Det är någonting jag kan ta upp lite själv är ju att när jag blev medlem 2017, jag var ju helt inaktiv alltså första året fram till riksdagsvalet 2018. Och i riksdagsvalet 2018, alltså typ det jag gjorde var ju bortsett bara typ sätta upp affischer och sånt. Alltså jag var ju inte som inte aktivt med någon så här internt arbete eller så. Och helt plötsligt så nu sitter jag som förbundsordförande för Ung Pirat och det är ju alltså så här, det är inte någonting jag hade trott att jag skulle göra när jag blev medlem. Att vara med och påverka och alltså vara med i det här, alltså byggandet av ett parti och sånt, alltså det har ju varit otroligt givande för mig själv och det har ju varit extremt kul också. Jag har ju träffat väldigt många fantastiska personer som jag har fått chansen att arbeta med. Så att, alltså, jag är ju jätteglad över att jag gick med, men när jag blev medlem, jag hade ju inga planer alls på att jag skulle arbeta mig uppåt eller sånt, utan det, jag såg bara, det är gratis att bli medlem, ja men då kan jag bli det. Det var ju väldigt mycket så att jag, en stor uppmaning till alla att engagera er, det är väldigt kul.